Ja, men god morgon! I den här filmen så ska ni få hänga med oss, jag och Kasper, när vi ska ut och vinterköra med husbilen för allra första gången. Vi skulle ta oss från Örnsköldsvik ner till Härnösand på kvällen och därefter skulle vi upp tidigt på morgonen och köra ner till Sundsvall. Det visade sig att det började snöa. Det var mörkt ute och vi skulle ta oss över Skuleskogen och över Höga Kustenbron som är Sveriges högsta bro. Och dessutom blåste det ganska bra från sidan. Men häng med oss på vårt allra första vinteräventyr med husbilen. Och dessutom så ska ni få se hur det gick för Kasper i hans allra första hockeycup som han spelade nere i Sundsvall. Häng med! Ja, men god morgon. Ser vi in tidigt på morgon. Idag ska vi åka iväg med husbilen, jag och Kasper, till Sundsvall på hockeycup. Och jag ska försöka starta igång lite gasolvärme inne också i bilen. Minus 12 grader ute. Och den här jädra luckan har ju fastnat igen till gasolen. För man måste trycka in en knapp där. Det gör mig galen. För det är andra gången det här händer nu. Så just nu så utrustar jag mig med ett female weapon. Så att vi ska se om vi kan försöka få upp den. Men ja, jag fick upp den. Alltså allvarligt, tjejgrejer. Det är melodin. Men nu tänker jag försöka vara lite smart här också och faktiskt torka av den här listen ordentligt och försöka få ordning på den. Hans har smörjt den med någonting så att den inte skulle frysa, men det har ju uppenbarligen inte funkat. Ja, men jag fick upp den i alla fall, så det var ju bra. Sådär, då ska vi gå ut och se om vi kan få igång lite mer värme. Jag har startat lite el, men elpriset är ju snordyrt de här dagarna, så att jag nämndes liksom inte på strömmen för tidigt. Men jag börjar nu i alla fall. Och så tänkte jag, oh, här var det mörkt. Jag ska se om jag kan skjutsa på lite gasol också, så kommer det gå fortare, tänker jag. Se om vi får någon värme. Så, belysning. Nu ska vi se, nu är det spännande. Jag brukar ha lite otur när jag ska starta gasolen. Den brukar som slå av. Men det är väl den där knappen där ute. Jag vet inte om det är varje gång man har stängt av bilen som den ska på. Det är minus 10 inne i på displayen i alla fall, och minus 11 ute nu. Nu hör jag pannan gå. Så. Sen kommer ett annat litet delikat problem. Och det är att försöka skrapa rutorna. Ja, ja. Norrland. Sen hände en grej till igår. Vi har ju inte haft den här husbilen så länge. Men när han skulle gå ut och hepa på lite laddning, för den har ju varit helt kallavställd. Och så skulle han hepa på lite för att ladda batterierna. Och slog på huvudströmmen och stoppa in kabeln. Och så ser vi bara hur liksom, man får ju den här lilla symbolen att det börjar ladda på displayen. Och pang! Så bara stängde av igen. Alltså det small inte. Det var faktiskt överdrivet. Men det bara klicka av hela tiden. Och vi letar. För det första skulle vi leta reda på säkringarna. Och det hade inte koll på det. Men som tur var så hörde jag mig till fantastiska människor i Svenska Kabelklubben på Facebook. Och Micke där. Alltså vi fick till och med ringa honom. Han var så snäll. Och han berättade för oss att de är ju under sängen. Och att man inte ser dem från garaget. För det är en vägg emellan. Så
Så, vi hittade dem. Men inga säkringar hade löst ut. Allting var bra där. Och vi testade massa olika saker. Och det gick inte att komma på vad det var för fel. Så då ringde vi faktiskt våran säljare. Jonas på PJ Husvagnar i Övik. Och tror ni inte på tusan att han och hans härliga fru Marie kommer hit på hembesök på kvällen. Och titta på det här och ha med sig en extra laddare som vi har kopplat in. Som vi får låna tills vidare. Eftersom vi ska iväg nu i helgen. Så de fixade liksom problemet här nu tills vi kan komma in och titta. För det verkar som att vi har fått problem med laddaren helt enkelt. Och ändå är ju bilen bara från 2016, så det är ju jätteovanligt. Men otroligt schyssta människor i alla fall som kom hit också och hjälpte oss när vi stod liksom i en liten kris. Nu ska vi gå och se om pannan har kommit igång, om jag har lyckats med det här. Jag vill bara gå in och dricka kaffe i sängen. Alltså inte i den här sängen. Inne, hemma. Här är det för kallt. Nej, den startar inte. Förbenade förbannelser. Vad gör jag för fel? Den startar ju inte. Hur svårt ska det vara? Ska jag bara trycka på den där. Och det finns ju... Ah, är man dum i huvudet? Jag har inte skruvat upp skruven. Åh, herregud. Om huvudet är dumt så får kroppen frysa. Så jävla stört. Alltså jag har ju trots allt haft båt, men där liksom stängde vi aldrig av gasolen ute, där stängde vi bara av den inne. Nytt försök. Får se om det här funkar. Kom igen nu. Annars ger jag upp. Vi går och lyssnar i skåpet vad som händer. Aldrig tillbringa så mycket tid in i ett skåp någon gång. Planen är alltså att vi ska... Det där låter bra. Det tjufsar igång. Planen är att vi ska åka från Övik till Härnösand idag där min mamma bor. Och så parkerar vi hos henne, får lite middag ikväll. Så vi rever ut i husbilen fast hos henne. Sen tidigt imorgon bitti så åker vi till Sundsvall och då har Kasper cup. Han ska spela 5 matcher på lördag och sen åker vi upp till Härnösand igen och äter middag och sover över igen hos mamma. Och sen på söndag så ska han spela 2 matcher till och eventuellt finaler om det går så pass bra. Sen åker vi hem igen. Så det är mamma och son äventyr i helgen. Men det här är första gången snö och is och vinter. Jag har aldrig gjort det här förr, men jag menar, man lär sig ju inte om man inte försöker heller, tänker jag. Det är bara, man måste ju. Jaha, men nu kanske det går. Det, alltså grejen är så himla tyst. Så man vet ju inte om man har lyckats. Däremot, jag tror faktiskt inte jag ger mig på att fylla någon vatten den här gången. Vi får klara oss utan vatten i och med att vi har tillgång till mammas hus. Och äta där och toalett och sådär. Nästa gång kanske blir vatten. Så jag tog en liten sån här mopp med mig ut för att jag drar ju in snö när jag går in. Och så mattorna var så snygga så jag fick ta in dem i huset för att se om jag kan försöka få dem torra innan vi far. Så
Ja, men ska vi tro att det går nu då? Jag tycker att det känns så. Jag tror det. Vi släcker lamporna. Elen är dyr. Så. Och jag kanske ska kolla elen, hur mycket det är. Ja, men det är... Det är typ fullt. Typ, ish. Ja, men bra. Så. Nu behöver vi skrapa rutorna. Och taket tror jag faktiskt blir jättesvårt, för det har varit så kallt här. Så det är som fastfruset. Det är liksom inte lös snö som är där uppe. Jag har ett litet lager som är bara som ett litet fjun som har kommit nu. Men alltså det här är ren is. Oh my god. Vi gör så här. Vi går in och dricker lite kaffe och myser först. Och gruvar oss ett par timmar. Sen ska jag göra det där. Vi ses då. Ja, men sådär då. Då ska vi åka iväg till Sundsvall, Kasper. Och bilen den bara tjuter. Alltså den piper hela tiden. Det borde ju vara liksom möjligt att stå på tomgång utan att det är ett larm, tycker jag. Men dit har vi inte riktigt kommit än. Är du taggad för hockeycup? Ja. Nu ska vi alltså köra väg första gången på vinterväglag. Det är lätt snöfall. Och första delen blir spännande, för då ska vi ut för en backe och kurva. Där står en orolig pappa och tittar. Ja, han vill se hur det går. Det vill jag också faktiskt. Jag tror jag lägger in. Då ska vi se här. Så, nu har jag fått in ettan i alla fall. Då kör vi. Då ska vi se hur det går då. Ja. Ja, alla sitter fast. Men jag kommer ju läsa i alla fall. Så. Skämma. Ja, gör det. Va? Hur stora knölen är, du kan inte köra rakt över den. Jag var ju tvungen att komma ur gropen. Ja. Hallå, tror du jag kan trolla? Du får gärna bort den med gropen. Det går bra. Akta han går för nära. Ja. Motorstopp. Backa lite. Jag vet inte vad som är fel riktigt. Ja, men vi provar att backa lite. Så. Nu är vi tillbaka till gropen. Ja, precis. Och så provar vi framåt. Nu jävla. Hejdå pappa! Vem klarar det där då? Det var ju jag. Ska vi åka då? Jaha, nu. Har vi väl fått upp farten, då stannar vi ju inte. Stanna. Ja. Oh. Kolla, nu har de byggt en fasad på huset. Eller båda kanske. Ja. Nu gäller att veta var spiken är någonstans på vår lilla smala väg. Den ser, alltså... Backen ser inte brant ut alls. Den är jättebrant. Vi fick ju jättebra tips från en
på YouTube att man ska åka iväg på en plan först och testa lite grann. Om man har bromsar och allting sånt där och hur det känns, om det är jag som kör eller om det är bilen som utåker med mig. Men jag måste ju liksom ta mig från gården. Och nu kommer vi till det brantaste, alltså det här är så läskigt. Vi har ju ett uppdäck som ska ju då nu bara hålla ner farten lite grann, tänker jag. Jag har hett i alla såna knappar som finns också så att det ska bromsa på ett bra sätt. Alltså det ser inte brant ut alls i backen. Det här går bra, jag är bra fäst i kärnan. Det värsta är... Jag ska ha möte, men det är typ 2 timmar. Men det är ju med vanlig bil så är det 1 timme till Härnösand. 1:10 ungefär. Men med husbilen så tar det lite längre tid, speciellt nu när jag kör första gången på vinter. Och jag har möte om typ 2 timmar, så det är jätteviktigt. Hinner du till dig då? Det tycker jag. Och hinner jag inte så hinner jag inte. Jag får bara göra mitt allra allra bästa. Jo. Men vi tar ju inte, vi kör ju i våran takt. Så. Berätta lite om din hockeycup, Kasper. Vi kommer vinna och vi kommer vinna och vi kommer vinna. Ja, men då var det ju enkelt att fara och spela cup om det är liksom bara vinna och vinna och vinna. Det kommer vi göra. Ja. Härligt. Det låter superbra. Mm. Men du ska spela... Oh. Du ska ju alltså spela, nu blir det spännande. 5 matcher imorgon, 2 på söndag plus eventuell final. Kände du att det var liksom som att det nästan slirar lite när jag skulle iväg här? Det är lite lätt uppfärd. Och så står jag jättetrång på mobilen. Och det går nu här. Läffa. Jajamän. Polisen kom liksom direkt. Opa, lampan. Som sagt, det är ingen självklarhet att man kommer iväg när det är halt. Kände du det? Mm. Det går fort. Jag kommer över 30. Alltså, Klara hade kunnat kört om oss. Då blir det så. Jag ska prova att bromsa här på bromssträcka. Men det där gick ju bra när man är mjuk och fin. Inga problem. Nej. Nu ska jag. Alltså nu åker vi över Skuleskogen.
typ 5 minuter. Ja, och vi har kört om en lastbil som fick stopp upp på en backe. Och så har jag en lastbil bakom också som jag försöker ta hänsyn till, så att jag liksom, så att han måste väl ha lite fart antar jag också på backarna. Ja. Men det är faktiskt inte, jag skulle inte säga att jag är rädd, men jag är sjukt anspänd i alla fall när jag kör. Jag är lite rädd hur du kör. Lite otäckt tycker jag faktiskt att det är, för jag vet inte riktigt liksom min gräns här nu känner jag, men jag försöker bara köra lugnt, jag kör 60. Det jag är mest rädd för det är att jag har för låg fart. Plus att man ser inte längre, jag ser inte längre eller knappt vägsträckan och sånt där. Det gäller att vara jätteuppmärksam. Sand. Och det var det jävligaste. Men jag har mött om typ 5 minuter. Men jag kom fram och jag är så himla glad för det. Så, nu ska vi gå in och se om vi hittar mormor. Hallå, hallå. Hej. Nu filmar jag lite här. Tja, går det bra om vi står så där tror du? Ja, det går bra. Ja. Det är bara om du inte får böter.
men... parkera mot färdriktning. Då har Anna-Lena fått, inte här men i ett villaområde. Är det säkert? Ja. Jaha. Men jag tänker att det är schysstare att stå på liksom eran uppfarten på grannen. Ja. Ja. Jaha. Gick det bra, Kasper? Bra, bra, bra. Hur har du haft det? Bra. Nu är vi framme i alla fall. Mm. Vad är mamma då? Morsan! Hej! Ja. Hoho. Nej men hallå där. Hallå. Vad är det här för en ybermys? Där sitter Simba sängen. Hej Simba. Hej. Okej, okay. Jag måste sätta mig på möte på en gång. Ja. Okay. God morgon Kasper. Har du sovit gott? Ja. Ja. Du tar den där vägen ner. Du gillar inte stegen. Nej. Okej. Okay. Jag får ta mig där. Okej, okay, är det för... Så. Är du? Mm. Hockeykepp idag då? Ja. Laddad? Jo. Ska vi gå in till mormor lite snabbt? Ja. Och så ska vi... fika lite och sen drar vi direkt till Sundsvall för vi är här någonstans nu. Mm. Det är jättetidigt. Mm. 5 matcher idag då? Oh. Ja. Har du sovit gott där uppe? Mm. Du sa till mig att det var bättre säng här än hemma. Mm, jag har så usel säng hemma. Eller är det exceptionellt bra säng här? Ja, säkert. Ja. Ja. Ja men så där. Nu har vi kört till Sundsvall från Härnösand. Och Kasper han har sprungit in till samlingen och jag har klätt på mig lite grann. Det gick bra att köra ändå tycker jag. Men det var väldigt böckligt. Eller vad jag ska säga på E4:an. Det har kommit säkert 1,5 centimeter snö i natt. Så det var verkligen... vinterväglag som gällde. Men ska bara låsa här. Så. Tycker ändå jag är nöjd att det klarade. Jag körde 70. Var det snabbaste. Utför backarna 60. Kanske är jag feg, kanske är jag klok. Jag vet inte. Men det var i alla fall vad jag kände att jag var bekväm med den farten. Så att det var synd. Här borta på andra sidan parkeringen där såg jag elstolpar. Men det är säkert 1,5-2 decimeter snö och det är inte lika kallt idag. Så det är ganska tung snö så jag vågar absolut inte köra in där. Det skulle ju vara pinsamt om jag fastnade. Så, vi kör på gasol idag. Här bak står hon. Snyggt va? Ja, men då kör vi hockey hela dagen.